Ja. Jag tror att Pernillas kommande ledarstil kommer vara åt helvete dålig. Men ni kan ju ta vattna landet istället. Ja. Så kan ju du ta ved och vatten. Mm. Ja. Alltså hon kommer inte styra och ställa över någonting. Eller vad skulle du göra då? Vi kommer ju typ bestämma själva hur vår vecka kommer att vara. Och sen så kommer hon bara säga okej på det. Jag tror det är bra om vi mjölkar kossorna nu så kan du tända eld och fixa det här. Ja, tror jag. Kanon! Mm, bra. Jättebra!